välkomna alla som har loggat in på Zoom och kvällens slefinarium. Mitt namn är Brita Järn och jag är värd ikväll. Och tekniker är Niklas Lindvik. Kvällens kollekt ger vi till Slefs hemlandsarbete. Man kan ge till Slefs konto som hittas på Slefs webbplats, men också via Mobile Pay. Och då är numret 77588. 77588. Idag har vi Bibeln som tema, och närmare bestämt de sju sändebreven i uppenbarelsebokens inledning. Föredragshållare är Thomas Klemets. Som inledning ska jag läsa ett ord ur uppenbarelseboken 2:17. Du som har öron, hör vad anden säger till församlingarna. Den som segrar ska jag ge av det dolda mannat, och jag ska ge honom en vit sten. Och på stenen är skrivet ett nytt namn som ingen känner utom den som får det. Vi ska tillsammans be bönen Fader vår. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd ge oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Vi säger ett särskilt välkommen till kvällens föredragshållare Thomas Klemets som är präst och hemlandsledare i Slef. Thomas bor i Vörå och har också Nya testamentets exegetik som sin speciella gren. Så vi ger över ordet till Thomas. Varsågod. Ja, tack för det. Och jag ska då berätta om de sju sändebreven i uppenbarelseboken. Kanske ni förhoppningsvis ser en karta där. Och den kartan så visar då de här sju församlingarna i dåtida mindre Asien. Det är ju alltså från uppenbarelseboken, och uppenbarelseboken så är ju annars en profetisk bok eller en apokalyps, en uppenbarelse om vad som ska ske då snart, som Johannes skriver i början av boken. Men då finns det två kapitel som lite skiljer ur från de här övriga apokalyptiska kapitlerna, och det är då de här sändebreven som finns i det andra och tredje kapitlet. Och det är brev då som har då dikterats av Jesus själv och som är riktade till ett antal församlingar i nuvarande Turkiet, i dåvarande mindre Asien. Och Johannes själv är då på ön Patmos som finns där, jag har markören. Det är alltså en liten ö, stor som Gotska sandön. Och den närmaste stora staden så var då Efesus, det är där nummer ett finns på den här kartan. Och det är då den första församlingen som får då ett brev. Sen är de här då övriga församlingarna tydligen i den ordning som en brevbärare eller sån som levererar post då rörde sig. Så att från Efesus så far man då norrut till då
Smyrna och sen Pergamon. Och sen blir det då neråt mot sydost. Och där då de här övriga församlingarna där då kommer. Så att nummer 7 där är Laodicea. Och om vi då tar den här första eller andra bilden här, så är det som hur Jesus då uppenbarar sig då för Johannes där. Och Jesus avbildas då som stående bland 7 ljusstakar eller 7 lampställ. Och där håller Jesus då också 7 stjärnor i sin hand. Och de här 7 ljusstakarna så sägs då vara 7 församlingar. Och de här 7 stjärnorna så är då 7 församlingsledare eller 7 pastorer. Och det här så anknyts också till då i när de här sändebreven då presenteras. Så att de har en sån där gemensam struktur, de här då breven. Och det är sån där väldigt pedagogiskt då upplagt, att först en sån där presentation av Jesus, och han då presenterar sig på lite olika sätt. Sen så ger han då beröm till församlingarna, om det finns då att berömma någonting. Och så kommer den till rättavisning där. Och så blir det en uppmaning då till församlingarna. Och så avslutas det här breven då med ett löfte, som då ofta handlar om att det ska då bli en sån där belöning i fulländningen i den eviga världen. Och det är då samma mönster där. Det är då att det är 2 församlingar som inte får någon tillrättavisning, och det är Smyrna och Philadelphia. Och sen är det en församling då som inte alls får något beröm. Och det är då den här församlingen i Laodicea. Och den här sidan så är fotad ur den här boken Steg för steg genom Nya testamentet av Jonas Dagson. Men jag vet inte om ni ser nu alla små bokstäver där, men efter det här så ska vi lite då gå igenom de här 7 sändebreven så där kortfattat. Det är ju så att alla de här 7 sändebreven skulle vart och ett kunna ge upphov till varsitt seminarium eller slefinarium. Men det har vi inte tid med idag, utan jag tar sån här liksom nedslag i de här olika då sändebreven och säger någonting och så där om alla breven, men inte alls allt i detalj. Och då börjar vi då med den här församlingen då till Efesus, sändebrevet till Efesus, som det var ju skrivet då till en stor stad eller en stor församling. Att Efesus var mindre Asiens största stad och den fjärde största i hela Romarriket. Så det var en betydande stad. Den hade 250 000 invånare nära på. Den hade praktfulla byggnadsverk och en mycket berömd amfiteater som ännu finns kvar. Och där så verkade också en av urkyrkans viktigare församlingar. Och nu när de här sändebreven skrevs så var liksom Efesus den viktigaste av de här 7 församlingarna.
Det var säkert den äldsta församlingen också. Och skulle man nu lite jämföra den till exempel med en stiftstad med domkyrka, så är det väl inte så långt ifrån. Och Paulus hade ju varit verksam då i Efesus under 3 år på 60-talet eller 50-talet. Och Timoteus så omtalas också som en biskop i Efesus enligt traditionen. Och aposteln Johannes så förknippas också med Efesus. Så de hade haft så där andligt ledarskap på hög nivå. Och församlingen i Efesus så får då långt beröm. Och de har troget bevarat Jesu lära. Och Paulus så hade ju på sin tid hållit så där gripande avskedstal till de äldste i Efesus. Och då hade han sagt att jag vet att när jag har lämnat er ska rovlyssna vargar tränga in bland er, och det kommer inte att skona jorden. Jag bland er själva ska män träda fram som förvränger sanningen för att dra över lärjungarna på sin sida. Var därför vakna och kom ihåg att jag i 3 års tid, natt och dag, aldrig har slutat förmana var och en av er under tårar. Och det här var ord som församlingen uppenbarligen hade då tagit och givit akt på. Och de hade då motat bort många sådana här villolärare. Men det var någonting som fattades där, och det var att de hade övergivit sin första kärlek. Och vad menas nu med det, och vad var det som saknades? Av allt att döma så handlade det om att det var den där hängivenheten och liksom den där totala överlåtelsen som fanns i början som de då hade då glömt bort. Och de hade haft den, men nu fanns den liksom inte längre kvar, den där hängivenheten och den där första kärleken. Och om vi då säger lite så där hur det då gick med församlingen i Efesus, så det var alltså en betydande församling, en stor stad och ett viktigt fäste. Men att sen så förstördes Efesus år 262 av goterna. Och efter det så har staden inte byggts upp, utan den ligger då i ruiner. Och om någon har varit dit så är det kanske ungefär det här som ses. Jag har inte själv varit där, så det här är nu en bild från nätet. Men att man ser nu en gata och lite ruiner då av byggnader. Jesus hade ju egentligen förutsagt att det kunde gå så här i Efesus. Att han säger ju där att kom därför ihåg varifrån du har fallit och vänd om och gör dina första gärningar. Annars om du inte vänder om kommer jag till dig och flyttar din ljusstake från dess plats. Och det var just det som hände i Efesus, att ljusstaken flyttades. Och de hade behövt vända om till Jesus och hitta tillbaka till kärleken i honom. Sen så går vi då över till sändebrevet till Smyrna. Och Smyrna, det heter i våra dagar Izmir, och det är nu en stad i Turkiet. Och på Bibelns tid så beskrivs det som en vacker stad. Asiens smycke kallades den. Och det var också en stor stad. 200 000 invånare talas det om. Och det tävlar lite så där med Efesus då i rang och hänseende. I Smyrna så vet man att biskop Polycarpus verkar, det är han som ses på den här bilden.
Och han led martyrdöden där år 155-156 någon gång. Han blev bränd på bål. Och innan han skulle avrättas så hade han då hållit ett vittnesbörd och sagt att han i 86 år hade tjänat Kristus. Och 86 år är ju en lång tid. Och det beror på då liksom när han blev döpt, men att en del menar att han då kan till och med ha varit den församlingsledare som det här sändebrevet är skrivet till, eller som fick liksom ta emot det och läsa upp det. Det vet man ju inte, men åtminstone var Polycarpus biskop där i Smyrna år 115 när Ignatius av Antiochia då skrev ett brev åt honom som finns bevarat. Det här sändebrevet till Smyrna är ganska kort och det är skrivet till lidande kristna. Och det var ju den här kejsarkulten då som var rådande. Och när de kristna då vägrat då vara med i den här kejsarkulten så blev de marginaliserade och de blev också fattiga. När den här staden annars nog var rik så hamnade de kristna liksom i marginalen därför att de inte liksom gick med på allt. Så de var hårt trängda för sin kristna troskull. Och en drivkraft i den här liksom förföljelsen mot de kristna så var den judiska gemenskapen där i Smyrna. En judisk gemenskap som Jesus då kallar den Satans synagoga. Eftersom den här judiska menigheten där hade blivit ett redskap för den onde just genom att då utsätta den kristna församlingen för förföljelse. Den här förföljelsen och det här lidandet så ska ändå liksom vara tidsbegränsat. Det talas om 10 dagar. Det är nog en sån där liksom symbolisk tidsperiod. Men det verkar som martyrdöden ändå skulle kunna bli en verklighet för flera där. Och Jesus säger att den som är trogen in till döden ska få det eviga livets krona. Och den som segrar ska inte skadas av den andra döden. Och den andra döden, alltså den eviga döden. Att den första döden kan nog inträffa. Men känner de Herren Jesus så behöver de då inte frukta den andra döden. Sen går vi över då till Pergamon. Och det var också en stor stad, hade ett par hundratusen invånare den också. Och i Pergamon så fanns ett mycket stort bibliotek som hade 200 000 bokrullar. Och det här namnet Pergamon, så det är besläktat med ordet pergament. För det var just i Pergamon som man kom på konsten då att skriva på pergament. Och pergament är alltså bearbetade djurskinn som då gjordes tunna så att det liksom gick att skriva där på ytan. Och här på bilden ser man liksom då ett djurskinn och när man då hade hamrat det här då tunt så kunde man liksom skära ut ark och skriva på det. Och det är mycket möjligt att Johannes uppenbarelse blev nedtecknat på just pergament. Också i Pergamon så sysslar man då med kejsarkult. Sen fanns det gott om avgudatempel och altaren till avgudarnas ära. Och det var särskilt då templen till Athena och läkedomsguden Asklepios som var omtalade. Och så där på stadens höga akropol så fanns ett väldigt gigantiskt Zeus-altare som syntes liksom över hela stan. Och det är därför som Jesus då säger att Pergamon är den plats där Satan har sin tron. Det var så gott om avgudadyrkan där. Och nu säger då Jesus till de kristna i Pergamon
Jag har en sak emot dig, att du har några där som håller fast vid Bileams lära. Och Bileam, som var en hednisk profet, han omtalas i fjärde Mosebok. Och han är ganska känd också för att han hade en åsna som då vid ett tillfälle talade genom Guds befallning. Och den här Bileam så hyrdes in av den moabitiska kungen Balak för att förbanna Israel när de väntade där på Moabs hedar. Och istället då för att förbanna Israel så ingav Herren Bileam då att uttala välsignelse över Israel till och med tre gånger. Sen omtalas den som där belöning i sammanhanget, att den här Balak hade då lovat silver och guld om Israel blev förbannat. Och enligt uppenbarelseboken här 2:14 här i brevet till Pergamon så var det som den här Bileam skulle liksom börja tänka på den där belöningen. Och att han omtalas som den som lärde Balak att gillra en fälla för Israels barn så att de åt kött från avguda offer och var otrogna. Och lite av det här som nämns också i fjärde Mosebok i det 31 kapitlet där det talas om att det var Bileam som hade givit råd som förledde Israels barn till otrohet mot Herren. Och det som det handlade om så var att Moabs döttrar så kom in bland israeliterna, alltså hedniska kvinnor, och frestade då israeliterna till otukt och avgudadyrkan. Och därför har det här Bileams eftermäle i Bibeln då blivit negativt. Och nu i Pergamon så stod man då i beråd att upprepa just det här. Och det talas om en grupp som kallas Nikolaiter. Och dem känner man inte till något bra, men att de hade då samma liksom svagheter som det här Bileam då hade då förlett israeliterna till, nämligen att de förledde då församlingsmedlemmarna att börja äta kött från avguda offer och att leva i sexuell omoral. Och poängen med sändebrevet är ju att Jesus så ser allt det här. Man ser både avgudadyrkan och man ser den här sexuella omoralen. Och på den här punkten så är det ju nog ingenting nytt, utan också idag så skulle Herren Jesus ha en hel del att säga till sin kristenhet. I synnerhet här i västerlandet på de här punkterna. Sen skyndar vi vidare här till då Thyatira och brevet till dem. Och Thyatira var kanske ingen så där riktigt betydelsefull stad, men den hade då blivit en handelsstad. Där fanns industri, metallindustri. Man hade purpurfärgerier där och väverier. Och av den här orsaken så fanns det ett sådant betydande antal handelsgillen och hantverkarskron där i Thyatira. Och alla de här gillerna så hade då sin egen gudom, som man då skulle då delta i liksom dyrkan av. Och var man handelsman så var det förväntningar på att man skulle vara med i den här avgudadyrkan. Och så hade man också sådana här fester då till de här gudomarnas ära. Fester som var då religiöst präglade, men där det också fanns en hel del sexuell lössläppthet. Och då omtalas den här kvinnan Isabel, hon som kallar sig profetissa och undervisar och förleder mina tjänare till att vara otrogna och äta kött från avguda offer. Och den här ursprungliga Isabel så var då en fenicisk prinsessa som gifte sig med kung Ahab. Och där omtalas i första konungaboken. Och det var den här Isabel då som utnyttjade sin position där vid hovet att införa Baals dyrkan i Israel, som det var en sån där fruktbarhetskult.
Och hon importerade också då Baals profeter till Israel. Och det var ju då profeten Elia då som tog kampen mot Isabel och de här Baals profeterna. Och nu där i Thyatira så finns det liksom en sån där inkarnation av den här Isabel. En som då kallar sig en profetissa. Hon undervisade och hade inflytande i församlingen. Hon förledde Guds folk till otukt och avgudadyrkan. Och hon vägrade att omvända sig och hon skulle då dömas av Herren själv. Och ni märker att det är liksom samma synder som går igen här, att det var avgudadyrkan och synder då på det sexuella området. Och hon skulle då få sitt straff och hennes barn skulle dödas. Ordagrant så står det att hennes barn ska jag döda med död. Det där är ett hebreiskt uttryckssätt som betyder att hennes barn ska jag döda med pest. Och det kan ju vara lite intressant att det här är ett av de ställen där pest nämns i Nya Testamentet. Vi lever ju i pandemitiden och så det kan ju vara lite intressant på det sättet. Sen går vi då vidare till sändebrevet till Sardes. Och det var då en ganska rik och välmående stad. Man hade ett tempel som var tillägnat Artemis. Och tidigare så hade Sardes varit huvudstad i den här provinsen Lydien och var en av de viktigaste städerna på den tiden. Nu hade den då nog minskat i betydelse när uppenbarelseboken skrevs. Men att det här med pengar och rikedom så hörde ihop med då Sardes. För att det fanns en kung då 500-talet före Kristus som hette Krösus som gjorde sig rik då för att man där i Sardes då kom på konsten att då separera guld och silver. Och det gjorde att man kunde liksom fastställa då det exakta värdet på mynt. Och det här gjorde då Krösus till en rik man, rik som en Krösus. Och den här rikedomen så fanns nog delvis kvar. Sen fanns det då altaren där till olika gudaväsen också. Den här modergudinnan Kybele tillbads. Och där fanns det då också olika sexuella riter som hörde ihop med den dyrkan. Och när det var så där då att de hade namn om sig att vara rika och att de levde lite så där lösläppt där så hade de ganska liksom dåligt rykte, de här invånarna i Sardes. Och där hade smittat av sig också på församlingen där, som då hade fallit i en sån där andlig sömn. Och jag ska visa en bild också här hur den här staden Sardes då var belägen. Att många av de här antikens städer så hade liksom då en sån där lägre bebyggelse och så fanns det liksom den här högstaden, den här Akropolis. Och här ser ni då att den här högstaden där i Sardes som befann sig på de här höga klipporna som hade sån där ganska branta klippväggar. Och det här gjorde att den här staden hade liksom ett sånt där naturligt skydd mot fiender. Att ingen fiende hade lyckats som då erövra den här högstaden där i Sardes. Och då berättas det om kungen Kyros då av Persien som då kom och belägra Sardes år 549 före Kristus. Och då utlovade han en belöning åt den av soldaterna som kunde lista ut hur man skulle kunna tränga in i staden. Och de spejade och spionerade där och då såg en soldat en dag att en av de här sardiska vakterna så tappade en hjälm. Och den här hjälmen så föll ner
för de här branta klipporna landade där nedanför. Och då såg också den här soldaten då att den där vakten så använde någon sån där hemlig led för att liksom ta sig ner för klipporna och hämta hjälmen och upp tillbaka. Och så på natten då så tog den här persiske soldaten då med sig ett antal då andra soldater och så försökte de komma upp samma väg, vilket lyckades. Och när de sen kom då upp i staden där så märkte de att alla sov. De var så säkra på att ingen kunde överraska dem så att också vakterna sov. Och det här så anspelas det på här i då sändebrevet här till Sardes. Att de måste vakna upp ur sin andliga sömn. Och Jesus säger så här att om du inte håller dig vaken ska jag komma som en tjuv. Vilket alltså hade hänt då en gång och sen upprepades det här också ett par hundra år senare. Och det att Jesus kommer som en tjuv, så det är bekant också från Jesu undervisning om sin återkomst. Paulus säger att ni vet själva mycket väl att Herrens dag kommer som en tjuv om natten. Sen ska vi ta det här sändebrevet till Philadelphia. Och det är då den församling som bara får beröm av Herren, inget klander alls. Och därför är det en del då moderna församlingar, en del frikyrkor också, som har då valt att kalla sig Philadelphia, därför att det liksom har setts liksom som en sån där mönsterförsamling. Det var en liten församling. Någon har sagt att det kanske var bara 30 medlemmar där i Philadelphia-församlingen. Och Jesus säger också att din kraft är liten. Och det här översätts i kyrkobibeln 1917 på det sättet. Att ty väl är din kraft ringa, men du har tagit vara på mitt ord och icke förnekat mitt namn. I själva verket så är det här egentligen inte någon sån där, något negativt omdöme om församlingen, utan man kan översätta det som folkbibeln då gör, att jag känner dina gärningar. Se, jag ställt en dörr öppen för dig som ingen kan stänga, för din kraft är liten och du har hållit fast vid mitt ord och inte förnekat mitt namn. Så den där lilla kraften så är kanske snarare en positiv egenskap. Annars tror jag att jag inte säger så mycket om församlingen i Philadelphia, utan vi går vidare till den här sista församlingen då, som är församlingen i Laodicea eller Laodikea. Och det är då den församling som helt då saknar då beröm, att det är tillrättavisning från början till slut gällande den församlingen. Och där är det särskilt kanske det här vattnet där som är lite intressant. Och det var ju så då att den här vattentillgången där i Laodicea så var lite då ömtålig. Att den här vattentillförseln så kom från staden Hierapolis, och där fanns det varma källor, och så ledde man det här ursprungligen då varma vattnet via en akvedukt som var 10 kilometer lång, som då kom till Laodicea och sen fortsatte. Men att där i höjd med Laodicea så hade det här vattnet hunnit svalna, så det var ljumt, och därmed så var det också så där oaptitligt. Och den här ljumheten så hade då satt sin prägel också på det andliga livet.
Och själva trodde man där i Laodicea att allt var bra, att man berömde sig av sin rikedom, och man trodde att allt då var bra, men att Jesus säger att de var blinda och fattiga och ömkansvärda. Och det var dels det här vattnet, sen var det då också att de berömde sig av sin materiella rikedom. De hade ett väldigt fint bankväsende där i staden också. De hade textilindustri och de var framförallt kända för att tillverka såna här svarta ylletyger. Och sen led man då brist på andlig klarsyn. Och därför säger Jesus då att jag råder dig att köpa guld av mig som är renat i eld så du blir rik, och vita kläder att skyla dig med så din skamliga nakenhet inte syns, och salva att smörja dina ögon med så att du kan se. Så att vi märker att Jesus så liksom tar fasta på de här produkterna som fanns där i Laodicea. Och istället då för pengar så ska de köpa då det här guldet som är renat i eld. Och så istället för svarta tyger så ska de få vita kläder. Och istället för den här ögonsalvan som den här staden var berömd för, det frygiska pudret som den kallades, så skulle de istället då få salva att smörja sina ögon med så att de kan se andligen klart. Så att Jesus ger då goda råd där åt församlingen. Och jag ska sluta med då att citera de här slutorden där i sändebrevet till Laodicea. Och då visar jag också en sån där ganska känd tavla som avbildas på lite olika sätt. Den här tavlan så finns i bönehuset i Bodbacka i Övermark. Och där säger Jesus då: alla som jag älskar tillrättavisar och tuktar jag. Visa därför iver och vänd om. Se, jag står vid dörren och knackar. Om någon hör min röst och öppnar dörren ska jag gå in till honom, hålla måltid med honom och han med mig. Den som segrar ska jag låta sitta hos mig på min tron, liksom jag själv har segrat och sitter hos min far på hans tron. Du som har öron, hör vad anden säger till församlingarna. Amen. Ja, vi säger ett tack till Thomas Klemets för det här föredraget om de 7 sändebreven. Vi avslutar den här kvällen med Herrens välsignelse tillsammans. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.